Var du säker att du har gjort det? Men nu är det stort 2 minuter. Ja, men jag stängde av lite stund emellan. Aha, okej. Och sen började jag filma när jag såg att du tänkte gå upp. Eller din kompis var där uppe. Ja. Bra. Jubelna med min jubel är jättefin. Vi umben i sig. Adisen i chupay. Han blir chumule. Du säger bra. Adikensen i chupay. Han blir chumule. Han blir chumule. Han blir chumule. Tlat fokus jub. Rih zaza rabir. Mali ani hasba kiyazel tkiya nasahu mahmur lghram li biha nasahu mahmur wa blad li biha blad li biha